Ja, Erik Hamrén, otur med skador igen. Pontus Wernbloom har lämnat återbud. Hur ser du på läget kring de centrala mittfältarna? Ja, först och främst är det väldigt trist. Pontus försvinner, både för hans skull och våran också. Då. En superkille, oavsett om man spelar eller inte, så är det en superkille i den här gruppen. Och ja, det är trist, men jag, nu är han borta, så vi får fokusera på dem vi har. Jag tycker vi har ett bra alternativ. Vi har fem alternativ centralt på fältet här, om du räknar in Abbe också, som jag räknar som alternativ på kant också. Och med olika egenskaper och olika kvaliteter. Det som blir lite speciellt är att det blir en ny konstellation då. Och så får vi se vad vi kan få ihop. Zlatan pratar om att det blir avgörande vem som inte gör misstag. Vad tror du kommer att avgöra förutom det matcherna mot Danmark? Ja, förutom det så är det effektivitet. Normalt sett så kanske det inte är matcher som det kommer vara väldigt, väldigt många målchanser. Utan att det inte är, ja, det blir lite så här stängt, lite försiktigt, och att är man rädd att göra misstag så att säga, så blir det kanske lite försiktigare också. Så jag tror inte det kommer bli så där jättemånga målchanser. Sen kan det bli så ändå givetvis, men det gäller att vara effektiv, att sätta de chanser man får. Så det lag som är mest effektiv och som gör de minst misstag också kommer att spela i Frankrike i sommar. Två väldigt viktiga matcher. Hur tacklar du de här? Är det positivt eller känner du liksom pressen, eller med en positiv känsla att gå in till den här matchen? Ja, det är med en positiv känsla att gå in här. Jag har en stark tro på det hela, och de spelare jag pratar med också har en stark tro på att vi ska kunna göra och vinna och bryta den här trenden som vi har, den negativa trenden mot Danmark som vi har då. Den är stark, men självklart är det, man är löjligt att säga att det inte var press, men det har vi i varje landskamp. Vi har press att slå Liechtenstein och Moldaven också, och det är press alltid när vi spelar landskamper. Nu är det en vinna försvinna, så det är klart att då höjs givetvis den pressnivån, men det är någonting som vi lever med, både spelare och ledare.